sjövatten. Och vi startar upp gasolköket. Så. Här har jag min havregrynsgröt. Gött. Och då har jag ju mjölken där, den har jag vid sidan om, den blandar jag i koppen. Och där kan man ju hälla mjölkpulvret i en liten PET-flaska och så ruska det istället, det är kanske lite lättare. Men det blir bra så här med, kan ta en slurk själv också. Min gröt här, det har jag ju blandat te hemma då, det är lite, jag visar det här hur jag gjorde, kolla på det. Koka vattnet. Häller vi på vatten. Så att det täcker upp alltihopa så där. Det är gott, både äpplen, blåbär och kanel. Det här blir nog väldigt gott. Den ligger där och sväller lite. Så tar vi mjölken där med då. Om vi ändå håller på. Och en onödigt stor påse till den. Och det är 2 matskedar pulvermjölk. Oj, det blev mycket. Sen har jag min skräppåse som jag pratade om igår. Så jag monterar att allt skräp hamnar där i. Rör man upp detta så har man fin kall mjölk. De här flaskan har ju stått ute här i natt, så den är ju kall och god. Det blir perfekt till gröten. Den kan stå där. Så, då är gröten klar. Ja. Åh, vad det luktar gott. Mm. Aj, synd att det inte är lukt-tv. Kolla den goda gröten. Mm. Och så lite blåbär i också. Och äpplen. Mm. Det var så gott så man behöver nästan inte ha mjölk i. Men man måste ju ha lite mjölk i gröten. Då slår man på lite mjölk här. Åh,
Vilken dundermat. Och så tar man en slurk kaffe också. Ja, vad gött. Ja. Gött att komma ut i skogen så här och få ladda batterierna lite. Behövs emellan.